Det heliga evangeliet enligt Matteus. Vid den tiden framställde Jesus följande liknelse för sina lärjungar. Det blir som när en man skulle resa bort och kallade till sig sina tjänare och lät dem ta hand om hans egendom. Den ene gav han 5 talenter, den andra 2, den tredje 1, åt var och en efter hans förmåga. Sedan reste han därifrån. Den som hade fått 5 talenter gav sig genast iväg och gjorde affärer med dem så att han tjänade 5 till. Den som hade fått 2 talenter tjänade på samma sätt 2 till. Men den som hade fått 1 talent gick och grävde en grop och gömde sin herres pengar. Efter lång tid kom tjänarnas herre tillbaka och krävde redovisning av dem. Den som hade fått 5 talenter kom och lämnade fram 5 till och sade: Herre, du gav mig 5 talenter. Här är 5 till som jag har tjänat. Hans herre sade: Bra, du är en god och trogen tjänare. Du har varit trogen i ditt lilla. Jag ska anförtro dig mycket. Gå in till glädjen hos din herre. Den som hade fått 2 talenter kom fram och sade: Herre, du gav mig 2 talenter. Här är 2 till som jag har tjänat. Hans herre sade: Bra, du är en god och trogen tjänare. Du har varit trogen i det lilla. Jag ska anförtro dig mycket. Gå in till glädjen hos din herre. Den som hade fått 1 enda talent steg också fram. Herre, sade han, jag visste att du är en hård man som skördar där du inte har sått och samlar in där du inte har strött ut. Jag var rädd och gick och gömde din talent i jorden. Här har du vad som är ditt. Hans herre svarade honom: Du är en slö och dålig tjänare. Du visste att jag skördar där jag inte har sått och samlar in där jag inte har strött ut. Då skulle du ha lämnat mina pengar till banken så att jag kunde få igen dem med ränta när jag kom. Ta nu ifrån honom talenten och ge den åt mannen med de 10 talenterna. Var och en som har, han skall få, och det i överflöd. Men den som inte har, från honom skall det också tas det han har. Kasta ut den oduglige tjänaren i mörkret där ute. Där skall man gråta och skära tänder. Så mina bröder och systrar, denna liknelse berörde mig första gången jag läste den. Denna liknelse berättar om Herren. Om Herrens gåvor till oss. Vissa får 5 talenter av goda egenskaper. Vissa får 2 och vissa får 1. Så är det med oss alla. Vissa är välsignade med stora gåvor. Och vissa är välsignade med andra. Jesus berättar för oss om den som hade 5 talenter. Den som hade fått många välsignelser. Och sen kunde sprida och göra mer gott. Men så fanns det en tjänare som var rädd. Den tjänaren som inte vågade. Han vågade inte gå ut och vara Jesus tjänare. Den riktiga tjänaren. En sann tjänare som lyder Herrens ord. Han var rädd. Snälla mina kära bröder och systrar, var inte rädda. Var aldrig rädda. Var aldrig rädda och gå Jesus väg och följa hans väg. Aldrig någonsin. Var aldrig rädd och säga hej till den svage. Var aldrig rädd och ge bröd åt den hungrige. Var aldrig rädd och ge pengar till den som inte har pengar. Till den som hungrar, till den som törstar. Att ge. Var aldrig rädd. Var aldrig rädd att stå upp för Jesus. För hans namn.
Skäms aldrig för Jesus. Var aldrig rädd att göra det goda. Var aldrig rädd att göra det goda. För då kan du stå stolt på domedagen och säga: Herre, jag har följt dig med hela mitt hjärta. Jag vill nu ligga i din famn och vila som en tjänare som går i pension. Var aldrig rädda, mina bröder och systrar, att gå och göra det goda. Herren är med er. Var inte rädda. Göm inte era talenter, de gåvorna ni har fått. Ni kan göra gott med det lilla ni har fått. Ni kan göra gott med de små egenskaperna som ni kanske tror är små, men de kanske kan göra otroligt stort. Var inte rädd med att gå ut och vara ett ljus för andra. Att sprida evangeliet genom era handlingar. Var inte rädd, för Herren är med er. Han kommer aldrig lämna er. Aldrig någonsin. Till och med när man känner sig hamna på botten bland massa motståndare. Herren är med er. Han står vid din sida. Eller han sitter bredvid dig om du sitter. Eller han går bredvid dig när du går. Herren är med dig. Var inte rädd. Var istället den tjänaren och försök göra gott. Alltid. Men inte från er själva. Be om tillåtelsen att få göra gott. Be om tillåtelsen från Jesus Kristus att kunna gå och göra gott. För oss är det omöjligt, men för honom är allting möjligt. Förlita er på honom, förtrösta er på honom. Han finns där och han vill vårt bästa. Var inte rädda, mina kära bröder och systrar. Att följa Jesus väg. Att följa hans fotspår. Var inte rädda att skymfas. Var inte rädda att få hatiska ord på er. Att folk ser ner på er. Var inte rädda. Jesus väntar på er. Han väntar på er för att kunna ta emot er i sina famnar. När er tid har gått. Han väntar och tar emot er med oändligt stor kärlek. Han har förberett massa rum till oss. Han har förberett massa rum till oss. Det finns rum för alla. Han väntar på oss. Var inte rädda. Gå ut och gör gott, för du har ett rum till dig sen. Du har ett rum till dig sen som väntar. Så att du ska sen kunna ligga ner i hans famn. Och vila det eviga livet. Den visaste mannen, det är han som följer Jesus väg. Det är den visaste mannen. Den visaste mannen är inte det andra som världen säger åt er. Det är inte den visaste mannen. Den visaste mannen, det är han som följer Jesus väg. Oavbrutet. Det är den visaste mannen i världen. Så mina bröder och systrar, var inte rädda att följa Jesus väg. Och om du har fått 5 talenter, gå ut och gör mycket mer gott. Utnyttja dina egenskaper som Gud har gett er. Utnyttja dem. Det är otroligt viktigt att utnyttja dem. För annars kommer du tillbaka till den Herre och han säger: odugliga tjänare, den som inte har från honom skall det tas ifrån. Ge och ni skall få.